Hej Morningstar, hoppas du har det bra. För några veckor sedan så lovade Hanna och jag var en grej. Om det var någonting som blev på ett speciellt sätt så skulle vi göra två saker. Och Hanna lovade så här att om det blir så och så, nu kommer jag inte ihåg vad det var någonting, då ska hon städa popcornmaskinen. Och om det blir så och så, så skulle jag städa toan. Jag har inte städat toan, men Hanna har idag faktiskt gjort rent i popcornmaskinen. Titta här. Vi öppnar och kollar om det är bra gjort. Titta, det är ju jätterent och fint här. Hon har gjort väldigt, väldigt bra jobb. Hon höll sin del av avtalet. Nu ska vi se om jag har hållit min del av avtalet. Jag skulle städa toan. Och jag minns så har jag inte gjort det i alla fall. Men vi kollar in här. Hur ser det ut på toan? Man öppnar här. Går man in. Här står dammsugaren i alla fall. Ja, nej. Jag har inte städat här. Här behöver tvättas av lite där och fixas och sådär. Hej förresten. För det är viktigt. Det ska jag ta några bilder här. Det är viktigt att man håller det man lovar, eller hur? Och Gud, han har lovat många saker. Han har lovat att alltid höra oss när vi ber. Han har lovat att alltid vara nära oss och så här. Och det är han. Han skulle aldrig svika dig. Vi människor kan glömma, men Gud skulle aldrig glömma. Så därför är det nog bäst att jag... Okej, jag ska ställa tåren nu. Ha det bra, vi ses. Hej då!